Under detta andra levnadsår tillsammans med Molly så har hon fått genomgå SOS utbildning för att bli en certifierad alarmerande diabeteshund till vår dotter Nike som idag är 8 år gammal. Vi har gått från att ha haft en hund som var superbusig som valp till en hund som idag markerar på Nikes höga och låga blodsockervärden. Hon hämtar hjälp och hon kan larma och en massa andra saker. Så i denna del 2 tänkte vi berätta om hur vi har gått tillväga för att träna Molly. Så häng med! Då vi började med doftträningen detta andra år hade vi en bra grund att stå på då Molly redan som valp lärde sig att identifiera höga och låga blodsockervärden genom att delta vid alla mätningar. Men nu har vi höjt doftträningsnivån. Dels har vi tränat in ett tydligt markeringssätt, det vill säga vi har lärt Molly hur hon ska berätta för oss när hon känner en avvikande doft från Nike. Vi beslöt oss för att om Molly doftade ett lågt värde så skulle hon dutta oss i handen och därefter lägga sig ner framför oss. Och var det ett högt värde så skulle hon dutta oss i handen och därefter snurra framför oss. Vi tränar fortfarande med doftprover som Nika har haft i munnen eller blåst på när hon har legat under 4,0 eller över 8,0 i blodsocker. Dessa förvarar vi i frysen i ett halvår och ett doftprov det kastas alltid efter en dags träning. Rena händer och rena behållare är av största vikt när vi hanterar dessa doftprover. En annan viktig sak när vi tränar doftträning är att vi alltid kollar Nikes blodsocker så att hon ligger stabilt. Man vet inte exakt vad det är hunden reagerar på. Doften, ja självklart, men vissa påstår även att hundarna känner av den kemiska förändring som sker när blodsocker sjunker eller stiger. Därav kan de markera innan ett lågt värde eller ett högt värde är ett faktum, vilket kan bespara Nike obehagliga känningar. Hundarna kan även reagera på beteendeförändringar som kan te sig när man upplever en känning. Att sätta doftprover på Nike som Molly får markera på, det är viktigt och det är någonting vi har gjort dagligen under detta år. Jag tycker att detta klarar hon galant. Men hennes största utmaning har varit att markera när det finns många andra djur i närheten, till exempel på djurparker. Så jag måste säga att jag har tappat räkning på hur många olika djurparker vi faktiskt har varit på det här gångna året. I Nikes värld är detta fantastiskt kul, men ibland är det frustrerande när man inte uppnår önskade mål i träningen. Men vad Yrsa har lärt mig det är att all träning och ny kunskap det måste få lov att landa. Ibland får man bakslag och inget verkar fungera. Sådant som hunden brukar klara galant, helt plötsligt så blir det supersvårt. Man får då helt enkelt ha is i magen och backa och pausa i träningen för att sedan ta nya tag. Det finns många sätt att doftträna en hund på och man måste komma ihåg att vad som fungerar för en hund kanske inte alltid passar en annan. När vi har tränat Molly att känna igen Nikes avvikande blodsockervärden då har vi använt saker som vi har i hemmet oftast. Det gäller att hela tiden variera träningssätten då hunden lär sig snabbt. Även materialen vi använder varierar vi precis som de platser vi tränar på och även tiden på dygnet vi tränar. Desto mer vi varierar och utmanar Molly, desto säkrare blir hon på att plocka Nikes värden. Vi samlar ofta in dofter från andra som har diabetes och vi tränar Molly på att skilja på Nikes och deras dofter för vi vill ju inte att Molly markerar på okända människor i framtiden. Våra träningspass är ofta korta men vi har flera om dagen så vi tröttar ut varken Nike eller Molly. Eftersom vi inte talar samma språk med våra hundar så är det oerhört viktigt att vi är extra vaksamma för deras signaler som är deras sätt att kommunicera med oss. Långt innan vi hade tränat Molly att markera så försökte vi att vara väldigt uppmärksamma på hennes spontana reaktioner. Tidigt kunde vi se att Molly hon började gny eller stirra och följa efter Nike och ofta ville hon ligga med nosen i Nikes knä när hennes blodsocker var högt eller lågt. Det var ju hennes sätt att berätta för oss att någonting luktar annorlunda. Idag så ser jag på Molly oftast innan hon markerar med att hon blir väldigt flåsig och andfådd och hon håller sig alltid nära Nike. När man får de här första spontana markeringarna så är det verkligen ett måste att det blir jubel och fest så att hunden rycks med av glädjen att de faktiskt har knäckt doftkoden. Det måste vara kul så att hunden vill berätta för oss vad den luktar. Själva SOS-utbildningen sker till större del på egen hand. Men minst 2 gånger i månaden så tränar vi med vår instruktör Yrsa.
Träningen sker antingen hemma hos oss, hemma hos henne eller så träffas vi ute på stan på olika platser beroende på vad det är vi faktiskt ska träna just den dagen. Vi varierar alltid miljön och tid när vi tränar så vi utmanar hundarna mer och mer. Framförallt så lägger vi till olika störningar från gång till gång. Det vi tränar på är i stort sett samma saker som vi fokuserade på det första året, det vill säga miljöträning, vardagslydnad, på- och avträning och impulsträning. Fast nu är det på en helt ny nivå med helt andra förväntningar på våra hundar som nu är västade. Den här utbildningen som Molly går igenom just nu är ganska gedigen och vi tränar henne cirka 6 dagar i veckan. Så ibland så försöker vi fokusera på att bara träna sånt som är roligt, lite tricks, helt onödigt och kanske inte alls relaterat till diabetes, men ack så roligt. Det stärker hennes självkänsla och vi har roligt och jag upplever att när man gör något som är kul så är det mycket lättare att lära sig, precis som det är för oss människor. Jag tror också att hundar blir harmoniska och lugna av att jobba mycket med hjärnan och att det inte blir bara långa, raska promenader som är fokus på utan att hon faktiskt får tänka till lite. Då är det bland annat balansövningar, problemlösningar, bara ha roligt, inlärning, nytta med skoj. Att kombinera allt detta. Det här med västen, det betyder ju lite olika saker. Dels så betyder det för hunden att nu jobbar jag, nu är det full fokus. Jag får inte dofta, jag får inte snusa, jag får inte busa. Jag ska till och med ha kissat innan man tar på västen. För allmänheten så betyder det att när man ser en hund som bär en väst, att den jobbar. Att den ska man inte störa. När västen är på så är det full fokus på min matte eller husse. Det är också så att man får inte en väst hur som helst. Bara för att man har börjat utbildningen så får de inte en väst som det står servicehund under utbildning. Utan man måste göra sig lite förtjänt av den. Så det är först när vår instruktör tycker att i vårt fall Molly har uppnått en viss lydnadsgradsnivå som vi faktiskt fick tillträde till att använda en väst. För den betyder ju jättemycket för allmänheten att när du har fått den här västen så är man så pass duktig så man kan vara i offentliga miljöer. Man kan gå på bio, man kan vara på bibliotek. Man kan vara på vårdcentraler och så vidare för att de vet hur man för sig i offentliga miljöer. Bara som att gå på restaurang till exempel. Där får vi ju inte störa andra människor som äter. Utan när vi kommer in på en restaurang så lägger sig Molly lugnt och stilla. Hon får inte snusa eller tigga. Och till och med om vi tappar mat framför henne så ska hon faktiskt inte ta det. Det är inte heller så att vi går och klappar på hundarna inne på restaurangen utav hänsyn till att vi vill ju inte att hår far omkring. Det kan vara allergiska personer runt omkring oss och så vidare. Så vi försöker att bara kom till ro och så får de vara där. Men de jobbar ju ändå. Så den här västen betyder en hel del. Att ta med hunden utomlands kan ibland vara nödvändigt. Det är olika regler i olika länder, men ambassaden och Jordbruksverket kan svara vad som gäller för olika resemål. De flesta flygbolag har likställt servicehundar med ledarhundar, vilket gör att certifiera hundar flyger in i kabin. För tågresor med SJ så får servicehundar följa med kostnadsfritt och samma gäller på de flesta resor med båtar. Denna sommar så hade vi med Molly genom hela Europa och det var en trygghet att SOS är medlemmar i ADEU, vilket innebär att vi har ett nätverk internationellt att vända oss till om det skulle vara någon oklarhet vad som gäller servicehundar i just det landet vi befann oss i. Nu har vi förmånen att ha en ung, frisk hund. Men jag tycker det är viktigt ändå att man har en god relation med sin veterinär. Vi har ju Lunds djursjukhus eftersom vi bor i Lund och de är superduktiga. De tar hand om oss alltid om det är någonting. Men jag tycker det är viktigt att man faktiskt ser över de här hundarna så att de får årliga kontroller och så vidare. Och de kan hjälpa en med massa andra grejer om man skulle behöva det i framtiden. Belöning är det många som har starka åsikter om, men det är faktiskt så att få människor vill jobba utan att få betalt och så är det även med hundar. Vi vill verkligen hålla motivationen uppe så att hon tycker det är kul att jobba. Sedan kan belöningen variera från hund till hund. Vissa hundar är matmotiverade medan andra brinner för att leka med en boll när de har varit duktiga. Det gäller att hitta vad ens egen hund gillar allra mest för de tillfällena när den är superduktig och vi varierar då naturligtvis belöningarna efter insatsen de har gjort. I början av träningsåret så belönade vi för att vi ville att Molly skulle göra rätt. Idag när vi har kommit så långt så belönar vi endast när hon har gjort rätt.
Andra årets kostnader blev cirka 60 000 kronor. Man räknar att själva utbildningen ligger på 40 till 50 000 kronor. Sedan har vi naturligtvis ytterligare kostnader som man får räkna med som vilken hundägare som helst. Nu närmar sig den här resan sitt slut. Och det har varit ett äventyr med både utmaningar och aha-upplevelser. Och vi har följts åt under 2 år, eller hur? Ja. Och det har varit jätteroligt att jobba ihop med dig. Ja, supermycket. Och nu sitter lydnaden inför examen. Och du har fått dina uppgifter, vad du ska göra när det är examen. Ja, det där kommer bli kul. Ja, spännande. Ja. Lite läskigt kanske också. Ja. Plus att nu visar ju Molly hur du mår. Hon talar om du är hög, hon talar om du är låg i blodsocker och till och med på natten. Ja. Så nu är de redo för examen. Det här året börjar nu gå mot sitt slut och vår examen börjar närma sig med stormsteg. Under examen så kommer ekipaget, i vårt fall så blir det jag och Molly och Nike, som kommer att bedömas under 2 hela dagar. Det är vissa olika moment som de här instruktörerna kommer att titta extra noga på. Och naturligtvis har vi ju tränat på dem extra mycket inför examen. Man kommer även titta på ekipaget som sådant. Följsamheten, helhetsintrycket och samarbetet mellan förare och hund och så vidare. Avslappningsövningar, det kommer man titta på. Det vill säga att hunden ska kunna komma till ro 15-20 minuter. Att ligga, ta det lugnt, komma till ro, koppla av precis som Molly gör nu. Hundarna kommer också att utsättas för visitering, det vill säga att någon okänd människa kommer att komma fram, känna på hunden från nos till svans, till ben, till mage och att hunden accepterar det och kollar på tänder och så vidare. De kommer också titta att hunden klarar av att gå okopplad vid vår sida i passager med andra människor och andra hundar i rörelse. Man vill säga att hunden följer efter. Något vi också kommer att utsättas för under examen, det är något som heter dold platsliggning. Det vill säga att jag lämnar Molly och sen kommer jag gå kanske bakom ett hus. Hon kommer inte se mig och där kommer jag stå och då vill man att Molly ligger kvar själv. Hämta hjälp och larma är någonting vi naturligtvis kommer att testas på. Det är någonting vi har tränat mycket på under det här året. Det vill säga att Nike ska be Molly att hämta hjälp av en tredje person. Och då ska Nike säga hämta hjälp Molly, hämta hjälp. Och då ska hon springa iväg och få med sig den här personen. Och det kan vara att personen ska låtsas vara lite oförstående. Till exempel sitta och läsa en bok eller sitta med en telefon och så här. Men då gäller det för hunden att följa med mig. Apportering kommer också vara ett moment i examen. Det vill säga att Molly ska hämta 3 saker till Nike. Det kan vara glukagonspruta, mätinstrument, druvsocker, telefon eller vad man nu vill. Men hon ska kunna hämta det när Nike säger det. Hit är ju självklart att hundarna ska klara. Det vill säga att när vi säger hit så ska hunden avbryta den aktiviteten de håller på med och komma till vår sida. Mamma och jag har tränat Molly ihop. Ibland har Yrsa och Molly kompisar varit med. Molly är som min bästa vän som hjälper mig fast nu har jag mina andra kompisar. Att träna en hund är både roligt och jobbigt. Det är jobbigt för det tar mycket tid och man måste ha tålamod. Nu när Molly är klar med sin utbildning känner jag mig trygg för hon vet vad hon ska göra och jag behöver hjälp. Och det känns jättebra. Vi är nästan alltid ihop precis som man är med sin bästa vän. Nu har det gått 2 år sedan vi beslöt oss för att utbilda vår lilla valp. Vi har en hund som nu älskar att arbeta och vara en del av vår familj. Hela familjen har bidragit på sitt sätt att träna Molly. Men mer och mer så ser vi att Nike nu börjar ta över stafetten. Det är nu Nike och Molly. När ens barn får diabetes typ 1 så vill man som förälder ge det barnet de absolut bästa förutsättningarna för att kunna underlätta deras vardag. Även med de bästa tekniska hjälpmedel som finns på marknaden idag tillsammans med Molly så kan vi inte trolla bort hennes diagnos. Den har hon och vi kan tyvärr fortfarande inte bota diabetes typ 1. Med Molly är vår vardag tryggare då hon håller ett vakande öga på vår dotter.